Ja, I veckan så krävde USAs president Trump att Europa måste ta hand om de 800 tillfångatagna IS-krigarna, annars så släpper USA dem fria. helt enkelt. Enligt Säpo har ungefär 300 svenskar genom åren här åkt ner för att strida på IS sidan Omkring hälften av dem har kommit hem igen. Hittills har väldigt få, om ens någon, dömt för terrorbrott i Sverige efter återvändandet. Några stycken är det. Men varför är det så? Vad säger det om den svenska lagstiftningen? God morgon, till inrikesminister Mikael Damberg. Ja, om vi börjar med, med Trump. Trumps här som jag vet att du retade lite på. för han, han sa att nu släpper vi dem om inte ni tar hand om dem. och Riktigt så enkelt är det inte, menar du? Nej, de sitter ju inte fängslade hos USA de flesta, utan hos andra grupperingar. Mm. Så att, vår utgångspunkt är ju att de människor som har deltagit i IS-aktiviteter, terrorbrott, ska dömas för det. Helst i regionen. Vi har ju drivit på för någon form av internationell eller som kanske har kopplingar till Internationella eh, Och Det är viktigt att de här personerna som har begått här då, både utreds och döms för sina brott. Och sen har jag varit tydlig i veckan att vi har inga planer från Sverige att ta hem folk som har deltagit i IS-aktiviteter till Sverige. Eh, inte det... ens om de är svenska medborgare? Då, alltså. Varför nej, inte det? nej, därför att redan 2011... så... så utfärdade UD en rekommendation, en stark rekommendation, att man inte ska resa till regionen. Det var ju en krigshärd. Bryter man mot de rekommendationerna då kan man inte förvänta sig hjälp från svenska myndigheter eller konsulär hjälp för att för att till exempel komma hem. Så att, um, det här är en viktig princip tycker vi att Bryter man mot UDs så kan man inte räkna med konsulär hjälp för att komma hem. Mm. Men om vi tänker på de då runt 150 som enligt Zäpe i Säpo har återvänt och det är ytterst, ytterst två som faktiskt har dömts för, för terrorbrott. Då. Vad säger det om den svenska lagstiftningen? egentligen? Vi har ju skärpt den svenska lagstiftningen i flera omgångar. Först var det ju bara själva terroraktiviteten som var kriminaliserat. Sen utvidgade vi det till resor och finansiering av terrorverksamhet. Och nu tar vi nästa steg som handlar om att allt samrör och deltagande med terrororganisationer kommer att vara kriminaliserat. Men det är ju så att Säpo håller ju Väldigt mycket koll på de här individerna som finns i Sverige. Har också väldigt mycket kontakt med de här internationella organisationerna. Det är väl ett, en handfull människor som sitter fängslade ner från, från Sverige då i, i, i regionen. Och Säpo har ju full koll på det här och följer dem. Och kan man bevisa brott så ska man göra det. Mm. Vi ska få höra på vad Anders Kretz säger som har arbetat många år på Säpo med terrorfrågor. Men som nu han, han arbetar för Centrum för våldsbejakande extremism. Vi ska göra vad han säger om den svenska lagstiftningen. Det finns ju en skillnad mellan Sverige och andra länder. Länder som Danmark, Norge, Frankrike, Belgien, Storbritannien... Där är det olagligt att ha varit en del av IS-verksamheten. Bara att ha varit där nere och stridit eller bara hjälpt IS är olagligt. Så att När du kommer hem till det landet, om du är en medborgare i de länderna och bara återvänder hem, då kan du bli straffad för att bara ha varit del av IS-verksamhet. Så är det inte i Sverige. Då. Ja, vad säger du om vad Krets, eh, säger om problematiken kring svensk lagstiftning? Ja, men det är ju därför vi också kommer gå fram med, med en ny lagstiftning som innebär att bara samrör eller deltagande blir kriminellt. Eh, och, och det, det är en angelägen lagstiftning. Vi gick fram, jag presenterade i veckan också, nya möjligheter för Säpo och Polisen och att ta del av signalspaning också under förundersökning. För det blir viktigt, när vi mm. inte minst utvidgar terroristbrotten på det här sättet, så, så behöver Polisen och Säpo också kunna följa de här individerna Noga. Men det kan du inte använda som bevis? utan det är bara under förundersökningen. Men förundersökningen. Både Säpo och polisen tycker att det är en enormt viktig lagstiftning. Ja. För Det ger dem möjlighet att följa de här individerna, se samband och därmed kunna bevisa brott. Uh, i, i, följa och kunna planera sin verksamhet så man kan döma människor för brott. Men signalspaning kan du alltså inte Nej. använda som bevis? Det ska man, ändå säga. Det det, det ska man inte göra. Men Nej. både Säpo och polisen säger att det är en av de viktiga förändringarna i lagstiftningen mm. som de efterfrågar för att kunna komma åt inte minst terrorism. Men om vi, går, om vi återkommer då till det du sa, nu, att ni kommer även kriminalisera då, alltså att man tillhör en terrororganisation. Det fanns ju ett sånt lagförslag klart, eller en utredning som föreslog detta redan 2017. Mm. Och först nu händer det saker. Ja, Vi hade en, både en valrörelse och sen hade vi sen fyra månader av icke-regering eller övergångsregering. Och en övergångsregering får inte lägga skarpa förslag. Så att men det här var vi... 2017? Ja, det blev men När utredningen är klar så ska den beredas i Regeringskansliet. Mm. Så det är inte så att en utredning bara direkt blir, blir en proposition och lagstiftning, utan det måste också Regeringskansliet göra. Men ja, jag är helt ärlig med att säga att den här lagstiftningen behövs. Vi behöver den så snabbt som möjligt. för Det innebär att individer som har kontakter eller relationer med inte bara i utan andra terrororganisationer, runt om i världen. De kan då enklare dömas i svenska domstolar. Mm. Så är det ju, Men den kan ju inte användas retroaktivt, såklart då. så att många av de som har kommit hem kan inte den tillämpas på? Ju. Nej, så är det. men däremot så kan det ju vara så att om, om människor fortfarande ingår i kretsen kring de här organisationerna så kan man döma för det med den nya lagstiftningen om man fortsätter ha kontakt med dem eller deltar på något sätt eller har samröre med de här grupperingarna. Det andra är att vi fortfarande kan döma för både terrorbrott, brott mot krigsbrott. Vi hade förra veckan en individ som dömdes i svenska domstolar för bilder som har tagits, brott mot krigets lagar och så till fängelse. Så att polisen hittar ju det flera olika sätt att komma åt ja. de här individerna. om Man märker att de har... Eh, man följer dem för att försöka hitta andra mm. sätt. Och det, dit. det var ju för att de hade bilder med sig hem och mer eller mindre kanske klantade mm. sig. Men annars som det är nu så måste man ju ner och utreda brott i mm. den här regionen. Mm. Hur tänker du det? Ska man skicka ner på utredare eller polisutredare ner till krigszoner och ut, utreda det här? Det den... måste ju vara väldigt komplicerat. Ja, Min förstahandslösning är att de här individerna ska dömas i regionen. Mm. de facto. Och jag tycker att det vore Inte av att svensk polis inblandar överhuvudtaget då? Om svensk polis behöver vara det, men svenska domstolar och svensk polis har stor stora legala möjligheter att också utreda brott som har begåtts utanför Sverige. Däremot är det precis som du säger, att man har formell möjlighet att utreda brott och döma är ju en sak, men att få fram bevisen, att säkra dem så de håller i en svensk domstol, det är ju någonting helt annat. Och därför är den nya lagstiftningen om både samrör och deltagande väldigt viktig, mm. för då kommer vi kunna komma åt fler. Ja, det håller säkert många med om, men det gäller ju då inte de som har kommit hem nu, mm. utan det, det gäller ju inte dem. Utan då blir det nästan som en, om det skulle bildas en ny terrororganisation Nej, om de fortsätter ha kontakt med, ja. med grupperingar ja, som ja. Är, har här på sin agenda. Men du till slut, Vi har ju den här ju Center för våldsbejakande extremism mm. som, som jobbar med de här frågorna. Hur, man ska, hur de ska anpassas mm. i samhället. och sådär. Mm. Men Vilken är din plan för att det här aldrig ska hända igen? Att vi ska få hem 300 personer som, som kanske löper risk för att uträtta någonting i Sverige som inte är lagligt? Vi har bara för att sätta lite perspektiv, vi har fem stycken, eller en handfull ska jag säga, inte fem, en handfull fängslade i de här lägren i regionen just nu. Säkerhetspolisen följer dem väldigt noga med internationella kontakter och skulle det visa sig att någon av de här sätter sin fot på svensk mark, då är både Säpo och polisen beredda för att göra det som krävs för att se om det går att fälla dem i, i domstol. Sen är nästa steg, om det finns familjer som har funnits i regionen som har återvänt och så, eh, om, de, om de har deltagit i IS-aktiviteter och kan dömas för brott så ska de göra det. Kan man inte bevisa det och de strävar efter att in, integreras i samhället, då är det ju viktigt att man är inte naiv att man fortsätter ha koll så att det inte utvecklas extremism eller så. Skolan, socialtjänsten och så. Och där bygger vi det här centret. Det här centret är ju ett år gammalt i princip och ska stödja just kommuner myndigheter som kanske inte är vana att hantera såna här komplexa frågor med stöd. Så känner man sig osäker och jobbar med de här frågorna så finns det idag nationellt stöd att få för att vi ska inte slarva med de här frågorna. Mm. Är du nöjd med deras arbete hittills? De har börjat bra det här året, men, men det är säkert en verksamhet som kommer behöva utvecklas, särskilt om vi ser att fler återvänder till Sverige. Mm. Mikael Damberg, inrikesminister, tack för att du kom till Nyhetsmorgon lördag. Fortsatt trevlig helg.